Den här veckan har varit full utav allt det som hör till livet. Jag har varit på begravning till en nära vän som lämnade oss alldeles för tidigt. Jag har också fått vara med och fira en mycket omtyckt och pigg 80-åring, Pontus Nilsén, en entreprenör som varit medlem i Folkpartiet under hela sitt vuxna liv. Under en period var mycket aktiv i Skövde och Skaraborgs utveckling. I den liberala tidningen Nu skriver jag i veckan tillsammans med Gunnar Persson ifrån Örebro en debattartikel om nödvändigheten med social grundforskning. När vi tittar på svensk forskning idag så är det lätt att se två stora men helt skilda områden. Det ena är det tekniska området. Framgångsrik forskning där ger ju stora ekonomiska vinster, både för samhället och för enskilda forskare. Den andra grenen är den sociala forskningen. Den ger inga snabba ekonomiska vinster, men vid lyckade resultat så är det enorma besparingar att göra för alla. Inte minst så är det så att vinsterna för en enskilde som kan få stöd och hjälp till ett bättre liv, ja, det är ju vinster som inte ens kan mätas i pengar. Visst finns det en del social forskning, men nästan ingenting som är som kallad grundforskning. Vi har alla hört någon säga att inom barnomsorgen befarade vi och kunde se redan tidigt hur det skulle gå för honom eller henne. Men är det sant? Och om det är sant, varför har vi inte gjort någonting och lärt oss av detta? För att ta reda på en sån sak så krävs en långtidsstudie och en sådan är dyr. Men en sån investering måste vi ha råd med i ett samhälle som vill alla det bästa. Samma sak är det inom kriminalvården och inom missbruksvården. Det finns oerhört mycket att göra här. Så Tobias Krantz, ge nu ett rejält uppdrag till de sociala institutionerna på våra universitet och högskolor så att de kan formulera ett bra socialt forskningsprogram. Det är vad jag vill skicka med den här veckan. Ha det gott i hela Sverige.